vi med Noel. Det är julafton imorgon för mig. What the fuck. Jag tänkte gå igenom 2018. För det är det nu. Om ni har missat det så är ni helt dumma i. Ja, så jag tänkte i alla fall gå igenom och prata lite om 2018. Vad jag gjort. Och ja, det har fan varit ett nice år om man tänker liksom YouTube-mässigt liksom. Så ja, för tillfället är uppe i 500 fansup. Så det är fan bra. Den 31 december, alltså sista dagen på året, dök min kamera sönder. Så då hjälper jag jobbat just den 31. Så den första videon blev en random cinematic video som den hette. Och det var en video där jag klippte upp massa jävla cinematic som jag liksom har filmat för att jag inte hade någon kamera och ville lägga ut någonting. Så ja, det var bara liksom cinematics. Det var inte så jävla bra, men det var, ja, jag vet fan vad jag säger, men den fick inte jävla mycket views, men ja. Nästa video, den här videon var, det var jävligt populärt att ringa så farliga nummer liksom förut, eller just då. Då gjorde jag en sån video, den fick nog lite views liksom, så det var fan, det var nice. Lite antivirus. Och sen så kom Siri är ond. Och Siri är ond 3. Och ja, det jag vill veta en liten grej. Siri är ond 5 ute snart. Det här är Siri ond 5. Det är jävligt fet ska jag bara säga. Så liksom stay tuned. Sätt på notifikationsklockan också. I alla fall, den kom ut och den fick alltså, typ så alla mina Siri ond virus får så jävla mycket views. Så då kan man väl mjölka lite och lägga ut en femma. Men kommer vara efter dig för alltid. Moha. Det här var det sämsta skådespelet jag någonsin har sett. Så den fick 1100 views, så det är fan bra för att vara med. Och sen åkte jag till Thailand i den här videon. Och gjorde en cinematic video när jag var i Thailand. Och sen så berättade jag lite om Thailand. Och sen gjorde jag ganska vanliga videos som jag liksom gjort innan. Och sen så här så laddade jag inte upp så mycket här. Det var liksom den 1 maj. Och sen så den andra videon kom den 7 juni. Kom liksom, det var typ en månad liksom. Mer en månad liksom. Det är inte så jävla bra. I alla fall så åkte jag på en klassresa. Och jag gjorde en video om det. Ja, och nu ska vi åka hem. Efter det så åkte jag till Snowcamp och det är liksom ett trampolinställe och vi var där i en vecka och campade liksom uppe i Säfsen. Det var jävligt kul. Från Fyndik och det var ett paket som kommer synas ganska mycket på min kanal. Mina cloud goggles. Ja! Jag köpte i alla fall sådana. De har jag använt en del så det var... Det var värt att köpa dem. De kostar 100 spänn på Fyndik. Så de är inte riktiga från Acne. Såklart. Varför köper man en styrk? Det är fan dyrt. Sen åkte jag till Mallorca här. Och så la jag upp 2 videos. Stop!
常写着秦香莲的三十二岁了，撞个当朝驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，撞个当朝今天看齐。De är faktiskt ganska nice, men om man kollar här i slutet på del 2 så står det här, del 3 ute snart, men det kommer alltså någon del 3. Jag har massor av klipp, men jag orkade inte redigera. Eller alltså, jag vet inte, del 3 glömde jag bort helt, så det blev ingen del 3. Fast jag har alla klipp på min dator, men jag glömde bort dem. Alltså det här året, det har inte hänt något direkt speciellt. Alltså den här så hann jag ett beef med en kille som heter Robin. Vi började bråka lite sånt. Och vi droppade diss-track på varandra. Så att, och min diss-track hette Sen så att man skäms. Det blev en väldigt stor grej på min kanal. Då växte jag fan mycket, alltså under den, liksom när jag la upp den. Då växte jag fan ganska mycket. Och den videon har för tillfället 778 kommentarer. Och 57 nu. Och för tillfället så har videon 778 visningar. Och den har fan 52 kommentarer. Och 46 likes. Så den gick fan ganska bra. Så. Och jag vet, den var sämst. Men det var bara en rolig grej. Du måste fan ta taggar ner. Ta bort dina bars snälla jag ber. De här barsen, ja de är mina. Men de är i alla fall bättre än dina. Sen så släppte han Robin en diss-track med. Den heter Schackma. Oh, här kommer Lisbeth. Ey, gud vad du försöker. Ändå är det inte en jävel som följer. Ja, och om ni inte fattar det som ni säkert gjorde, så var det här beefet mellan oss fake. Ja, det var inte så jävla svårt att räkna ut. Vi hade planerat det här, vi hade bra kontakt och grejer liksom, så vi var vänner liksom hela tiden. Så ja, det var typ mina videos liksom under 2018. Och jag vill försöka liksom göra mitt content bättre under 2019. Jag vill inte ha några, jag har inga jävla mål. Jag vill bara försöka förbättra mitt content och sånt. Det är ganska obvious. Men det är fan typ det jag vill göra. Så ja, det var allt för mig. Jag hoppas ni har en fett bra jul. Eller haft när jag kommer ut i efterhand. Jag hoppas ni har haft en bra jul. Så får ni ha det så bra. Hej då.